Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd var det med. እዝንጎ ንመዓልትና ዘጸበቀና ኃይልና ዘሐድስ ናይ ህይወት ቃል ንካፈለሉ መድረኽ Och det här är programmet där vi delar det levande ordet för den bästa dagen. እስከ ሎም ዞም ትሰምዑ ዘለኹም ተኸታቲልኩም ሓደ ሰብ ን10 ሰብ እስከ በረኸት ይኹን ን10 ሰብ እዚ መልእኽቲ ሰዲድኩም ኣብዚ ቻነል ሳብስክራይብ ግበሩ ኢልኩም ኣትዎም ሳብስክራይብ ክገብሩ ደሊናዮም ደለና ሳብስክራይብ ክበዝሐልና ደይኮነስ መታን ቀጻልነት ነገር ክካታተሉ Och idag bara för er som hör det här ordet, var snälla och skicka det här till era nära och kära. Skicka dem så att de också får ta del av det budskap som ni får höra. För de ska också regelbundet kunna ta del av det levande ordet. 10 ሰብ በረኸት ኮኑ Så var välsignelse för 10 personer. ምክንያቱ ክርስትና በረኸት ኮንካ ናይ ምንባር ህይወት እዩ Och det är för det kristna livet är att vara välsignelse för folk. ሎም ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ቃል ንካፈሎ ወንጌል ኣቀዲምኩም ተዛወሩ ድብል Och dagens ord som vi kommer kolla på det är prioritera evangeliet först vart du än går till. أكل كتزاورو تخدو سفرة Vart än du går för att kunna ta promenad eller vandra. أفت تزاورو سفرة قدمت ناي مزواركم ناي فاكيشنكم زولو بلان أبو قدامي بلان كتاتو زولوكم ناي ونجل بلان. Så i allt det du går och du ska gå på utflykt på en där planera först, prioritera evangeliet i det du går till. أب سميستر مس فاميلي توصل لجيزي. Även när du ska gå på semester där du ska spendera tid med familjen. نسخو من بيتسبكم من ونجل قدمكم وصو. Så prioritera evangeliet du och din familj tillsammans. مخنياتو بيتسب ناي كريستنا بيتسب بعالم زلون أبزيف للينا. Och det är för att familjen som finns i världen, familjen som är i det församlingen, det är helt två olika. أب عالم زلو بيتسب كزاورو خودو خلو نسبقو بيمدقدمو. Och det är för att familjer som är i världen när de går på semester, det de ligger först det är i köttet. نحنا جن فليز بلا كايدا عايزلنا. Men vi har annorlunda vandring. فاميلي مخان ناس نسفح وانجيلينا نتقملو. Vi använder vår familjeskap till att kunna öka evangeliet. دك مهلاوكم سبعي مهلاوكم سبيت مهلاوكم سنمسفح وانجيل تتقملو. Så använd att du har barn, att du har en fru och du har en man för att utöka evangeliet. أب عالم كتمرعو خلاخات علامة خليو. När du gifter dig i världen, planen är för ett annat syfte. قولعو تولد كدل خلاخات علامة خليو. När du ska skaffa barn, det är för ett annat syfte. أبانا جن كاليت حسب. När det är i vårt syfte så är det helt annat. كنمرعو خلنا نمنجست أملاح حسيبنا نمرعو. När vi gifter oss, låt oss tänka på Guds rike och gifta oss. كنولد كلنا نونجيل قدمنا نولد. Så låt oss när vi ska föda barn, låt oss föda först evangeliet. انتهي بلوكم كم زلوخ أملاح مستوعالك بكمي. Och vad jag säger till er, Gud kommer ge er förståelse att kunna förstå det. لوك أشوم مونت حدا. I Lukas evangeliet kapitel 8, vers 1. دحر زدما كونه نسو منجست أملاخ الناس بخن النابسرن فقدو كتماتاتن عدتاتن يزور نبرة اتم عسرتو كلتخا مسؤو نبرو. Det står, därefter vandrade han från stad till stad och från by till by och förkunnade budskapet om Guds rike. Med honom följde de 12. ኢየሱስ እንታይ ነይሩ ወይ ፈቆዶ ከተማታት ዝቆልል ነይሩ Vad var det som fick Jesus gå från stad till stad? ተን ከተማ ስለ ዝሰሓቡ ኣይኮነን Det var inte för att de staderna lockade till honom. ሒዝዎ ዘሎ መልእኽቲ ከብፅሐለና ገዳሲ ስለ ዝነበረ እዩ Och det är för att det budskap som man hade var viktigt för att de ska kunna få ta del av staden. ስለዚ ፈቆዶ ዓድታት ፈቆዶ ከተማታት ንሃዋርያት ሒዝዎም ዝዛወር ዝነበረ ንቫኬሽን ኣይኮነን Så anledningen till att han gick från stad till stad, by till by, det var inte för att ta lärjungarna på en semester. ወንጌል መንግስቲ ኣምላኽ ንምብሳር እዩ ነይሩ Det var för att ge budskapet om Guds rike. ንሕና ድማ ናይ ክርስቶስ ሰዓብቲ ስለ ዝኾንና ናቱ ዓይነት ኣካይዳ ኢና ንኸይድ Och eftersom vi är Guds lärjungar och vi följer honom så är det hans stil vi följer. ግብረ ሃዋርያት ምዕራፍ 8 ጥቕሲ 4 I Apostlagärningarna kapitel 8, vers 4. እቶም እተበተኑ ግና ቃል ወንጌል እናነገሩ ዞሩ ሃሌሉያ Det står, de som skingrats vandrade omkring och predikade budskapet. ስደት ምስ መጾም ናብ ብዙሕ ቦታታት ክስደዱ ይጀመሩ När de blev förföljda och började skingras till massa andra platser. ኣብ ስደቶም ህይወቶም ብስራሕ ክቕይሩ ይኮነን ቀዳማይ ዕላማኦም ነይሩ Där de var som främlingar, det var inte för att de skulle byta ett jobb, det första prio. ወንጌል መንግስቲ ኣምላኽ ኣብቲ ዝኣትውዎ ናይ ስደት ስፍራ ብምእታው ክባሩ ኽዋነት ኣምድሪ ነይሩ ሓሳቡ Deras syfte och deras mål var där platsen de var som främlingar, det var för att predika budskapet. ስለዚ መንፈሳውያን ናሞ ከም መንፈሳውያን ኣብ ዝኸድናዮ ተልእኾ ናይ ወንጌል ከም ዘለዎም ሰባት ኮይንና ንንቀሳቐስ Och eftersom vi är andliga så låt oss vandra som andliga, som att vi bär ett budskap som folk behöver vart än vi går till. ግብረ ሃዋርያት ምዕራፍ 17 ካብ ጥቕሲ 16 ክሳብ 17 I Apostlagärningarna kapitel 17, vers 16 till vers 17.
ጳውሎስ ድማ ኣብ ኣቴና ክጽበየን ከሎ እታ ከተማ ጣዖታት መሊኣ ምስ ረኣያ መንፈሱ ተቓጸለ። ስለዚ ኣብ ቤት ጸሎቶም ምስ ኣይሁድን ምስቶም ፈራሕቲ ኣምላኽን ኩሉ መዓልቲ ድማ ኣብ ዕዳጋ ምስ ዝረኸቦምን ይዘራረብ ነበረ። Det står, medan Paulus gick och väntade på dem i Aten blev han upprörd i sitt innersta när han såg alla de avgudebilder som fyllde staden. Han talade i synagogan till judarna och de gudsfruktiga och på torget var dag till dem som uppehöll sig där. ሪኹም ጳውሎስ ናይ ባሓቂ መንፈሳዊ ሰብ እዩ ነይሩ። Här ser vi Paulus var verkligen en andlig person. ጳውሎስ ናይ ባሓቂ ንክርስቶስ ኣብ ህይወቱ ኣቐዲሙ ዝነብር ሰብ እዩ ነይሩ። Paulus var en person som alltid satte Kristus först i sitt liv. ምክንያቱ ናይ ባሓቂ ክርስቶስ ዲብ ህይወትካ ቀዳማይ ዘሎ ወይስ ካልእ ነገር ዲብ ህይወትካ ቀዳማይ ዘሎ ኣካይዳኻ ይድምስክሮ። Och det som avgör om det är Kristus som är först i ditt liv eller något annat, det är hur din vandring är. ጳውሎስ ንመገላግልቱ ቀዲሞም ናብ ኣቴና ኣትዩ ክጽበዮም ከሎ När Paulus hade kommit före sina medtjänare och kom till Aten först, ኩሉ ግዜ ብመንፈሱ ነዚ ኣምላኽ ክኽብር ጥራሕ ንቑሕ ስለ ዝነበረ eftersom han alltid var vaken till att ära sin Gud varje dag. መጀመርታ ኣብቲ ከተማ ዝተረኣዮ ጽባቐታ ከተማ ኣይኮነን። Det första han såg i den platsen, det var inte vackерheten av staden. ኖኖ መጀመርታ ኣብቲ ከተማ ንኣምላኽ ዘይኽብር ነገር እዩ መንፈሱ ቀጺልዎ። Det första som fick honom i sitt inre var vaken, det är att de avgudebilder som fanns där i staden. ጽባቐታ ከተማ ጉዳይ ነበረን። Att se vackерheten i staden, det var inte hans uppdrag. እታ ከተማ ንጳውሎስ ጽብቕቲ ድያ ኣይጽብቕትን ዝውሰን ብበላሶታት ኣይኮነን። Det som kommer avgöra för Paulus att staden är vacker eller inte, det är inte de byggnader som är där. ኖ ክሳዕ ክንደይ ሓሳብ ኣምላኽ ነታ ከተማ ተቋጻጺልዎ ኣሎ እዩ። Det är till vilken nivå Guds tankar kontrollerar den där staden. ሽዑ ጳውሎስ ኣብ ስራሕ ኣትዩ Det var då Paulus kom in till arbete. ነታ ከተማ መታን ከጸብቓ። För att han skulle göra staden vacker. ንዓኹም ጽቡቕ ከተማ ከመይ እዩ? Hur är en vacker stad för dig? ጽቡቕ ስፍራ ከመይ እዩ? Vad är en bra plats för dig? ካብቲ ዝረአ ሕልፍ ንበል። Låt oss se bort om det som är synliga bara. ኣብቲ መንፈሳዊ ዓለም ጽባቐ ናይቲ ስፍራ ንርአዮ። Låt oss få se vackерheten av staden på den andliga sidan. ክርስቶስ ገኒኑ ድዩ ኣይገነነን ኣብቲ ከባቢ ንርአ። Låt oss se om det är Kristus som regerar i den platsen eller inte. ንወንጌል ንቐድም። Låt oss prioritera evangeliet. ንወንጌል ንቐድም። Låt oss prioritera evangeliet. እስከ ኩልኩም ከምዚ ኢልኩም ጸልዩ። Så be mig med alla ni. ሰማያዊ ኣቦይ Min himmelska fader, ኣብ ዝኸድክዎ ስፍራ ኩሉ i vart än jag går i alla platser, ወንጌል መንግስቲ ኣምላኽ ክሰብኽ för att jag ska predika evangeliet och budskapet. ዕድል ስለ ትበኒ የመስግነካ ኣለኹ። Och jag tackar dig för att du ger mig dessa möjligheter. ልቢ ሰባት ኣሕሊፍካ ስለ ትበኒ የመስግነካ ኣለኹ። Jag tackar dig för att du kommer ge mig människors hjärta. ኣሜን። ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። Ni är värd för segrar.